Hej allihopa! Daniel här igen. Jag har en liten idé om att man kanske kan ha en liten blogg så här, eller vlogg kanske heter när det är video. Då jag filmar det jag är med om helt enkelt någon gång i veckan så där. Så får ni följa med och se hur kul jag har det. Jag tänkte att vi kan testa i alla fall. Och nu när jag flyttat till Uppsala så har jag träffat en ny kompis som heter Lina. Lina? Hon är från Dalarna. Och hon ringde mig i morse och sa: men Daniel, kan vi inte gå en promenad? Jo, tänkte jag, skrek i falsett och hoppade ur sängen liten glad. Nej, det spårar du. Jo, det kan vi. Ja, men gud vad kul! Sagt och gjort. Vi drog ut på en promenix och här kommer några klipp därifrån. Ni får se. Häng med! Det blir bra. Jag ser att det är fint. Det är en liten sån här allé. Kaka. Kaffe. Och dagkulla. Nu ska vi gå vidare och se vad det är för folk som står och skriker här borta. Åh, jätta! Kan du recensera? I Holland är det tydligen så här att då bor alla i en husbåt. Alla bor i husbåtar här. Mm. Nej, men det är rätt fräckt tycker jag. Det tycker ni också, hoppas jag. Du är med på alla filmer. Nu ska vi gå in i skogen. Vi tittar på får. Det är väldigt kul. Hur man får den nu. Det ser jättekonstigt ut. Konstigt ut. Idag har vi lärt oss mycket. Vi har lärt oss att får finns. Och vi har lärt oss att vädret ska vara kanon. Även i september. Det var allt för oss. Idag har jag också gjort någonting som jag rekommenderar alla att göra hemma. Det är sådana här checka egna lappar vid handduken. Här är gäster, präster, folk med polyester, en som heter Sylvester. Det har jag sysslat med idag och det har faktiskt varit väldigt uppskattat. Ja, nu är det ju bara jag som bor här i och för sig, men jag har varit väldigt nöjd. Så här är det. Jag håller på att bli YouTube-partner. Jag och min bror, vi håller på att spåna på lite olika grejer man skulle kunna hitta på framöver. Så jag tycker att ni gör så här, att ni trycker på knappen som är här någonstans. Prenumerera ovanför mig här, så kan ni lättare se mina klipp och så vidare. Det har varit jättesnällt. Är det kanske så att ni har någon idé på något program eller något upplägg som jag kan hålla på med här på YouTube, så får ni jättegärna tipsa om det och skriva om det under mig här på kommentarsfältet. I natt så drömde jag en så konstig dröm också. Det var jag och Jay Smith. Vi var i finalen av Idol. Men reglerna var lite annorlunda än vad de brukar vara. Peter Gide sa till oss i livesändningen att ni får 5 minuter på er att skriva en dikt om en lök. Och den som gör bäst dikt, den vinner. Lök. Det är faktiskt helt sant. Och jag vaknade i morse av att jag hade den här löken om dikten i huvudet. Jag tror faktiskt att jag vann också, jag vet inte. Men det gick i alla fall så här. Liten och trevlig glad lök skulle laga sitt söndriga kök. Men
Gärna ramla som mattan och hamna på plattan. Av löken finns bara kvar rök. Jag tror att vi får bryta där för idag. Men ha det bra. Så ses vi. Och glöm inte att prenumerera.